God jul allihopa! Och idag ska jag göra en Christmas challenge i min 21st Christmas. Det heter Chubby Tante. Och det är julskum jag ska. Jag har sett att många på YouTube kräks av det här och mår väldigt illa. Och ja, när jag gjorde det här första gången jag så fick jag 8 i munnen. Och om jag vill förlora idag kommer jag spotta i den här. För jag har plast i det här. Så kan jag ta upp plasten sen och så. Nu kör vi. Ska vi se hur många kanske. Nu kör vi. Det här jag är fan nervös. Nu kör vi. Och så ett tips. Trycka igen den så här. Och ett. No problem. Och så två. Ja, jag är fan nervös. Två. No problem. Tre. Tre. Fyra i munnen. Ah, fem. Tjej. Vad är det för mål då fem? Sex. Så är det vanligt. Tomtid då. Ofta är det här säkert. Ofta. Nio. Så det är sånt där. Jag glömde säga här, Chubby Tomte. Jag fick det 10 stycken. Och här ligger. Nej, ni får inte se spiran. Det är skitäckligt. Men 10 fick jag. Förlåt, jag glömde säga Chubby Tomte. Jag vet inte. Men hur kommenterar mycket ni har fått när ni har kört det här? Och ni som tittar på videon då. Ja. Men som vanligt, julgida, julgida och julpremiär. Ses vi i nästa god julvideo. Och det här var dag 10 och nu ses vi imorgon i dag 11. God jul och hej då! Julgida, julgida och julpremiär. Ses vi imorgon. God jul och hej då!